bakom de många porträtten här på Skokloster slott döljer sig lika många livsöden. Och om några av alla dessa ska vi berätta i den här lilla serien. Nu har det blivit dags att möta Margareta och Christian. Margareta Eriks dotter hänger porträtt i Brahe-matsalen tillsammans med sin man Joakim Brahe. Och inte alla som studerat hennes ansikte känner till hennes minst sagt omtumlande liv. Hösten 1520 befinner hon sig tillsammans med resten av familjen i Stockholm för att delta i det högtidliga firandet av kungen, Christian den andres intåg i staden. Att firandet blev av ett helt annat slag än de inbjudna väntat sig, det kan man lugnt utgå ifrån. Och händelserna har gått till historien under namnet Stockholms blodbad, en 2 dagar lång orgie i mord och våld. Margareta ser sin pappa Erik och sin man Joakim halshuggas mitt på Stortorget tillsammans med stora delar av hennes övriga släktingar och vänner. Och efter ett misslyckat försök att gömma sig i nunneklostret på skog hamnar hon i Köpenhamn. Tillsammans med sin mamma Cecilia och bägge systrar Märta och Emerentia låses hon in i det beryktade fångtornet Blå Torn, där den kungliga tortyrkammaren fanns och de olika fängelserummen hade namn som Trollhålet och Mörka kyrkan. Cecilia, Märta och Emerentia dör av svält och umbäranden. Margareta klarar sig, men i vilket skick förtäljer inte historien. För Margareta Eriks dotter var det dock inte ens med broderns kröning slut på prövningarna. Hon var nämligen syster till Gustav Vasa och 1529 gör Västgötaadeln uppror mot kungen och lyckas lägga vantarna på Margareta som då hamnar i Jönköpings slotts fånghålor som gisslan. Som tur är för henne slår kungens trupper ganska snabbt ner upproret och dess ledare Måns Bryntesson Liljehök, han mister huvudet på Stortorget i Stockholm. Samma plats där lejonparten av Christian den andres beryktade blodbad utspelats 9 år tidigare.